Varmt välkomna till det här seminariet, Mångfald i kulturen, vilken roll spelar folkbildningen? Jag heter Maria Grane, jag är generalsekreterare för Folkbildningsrådet och vi arrangerar det här seminariet tillsammans med Uppsala läns bildningsförbund. Igen, varmt välkomna allihopa och så lämnar jag över till dagens moderator, Zeinab. Tack så mycket Maria. Varmt välkomna alla där ute. Idag ska vi prata om inget annat än mångfald, kultur, folkbildning. Men framförallt ska vi få en inblick i Folkbildningsrådets rapport som heter Mångfald och förnyelse. Där kommer vi att få en hel del slutsatser och svar på vad den här rapporten har tittat närmare på. Och specifikt utifrån kulturverksamheten kopplat till demokrati. Vad den spelar för roll för folkhälsan och vilka utmaningar vi har i kulturlivet och hur vi ska involvera än fler i kulturverksamheterna. För det idag så kommer vi att först att få lyssna till den som också har skrivit rapporten och senare efter det så kommer vi att få träffa en panel som kommer att diskutera rapporten och innehållet, få reagera på slutsatserna men också där vi kommer att få lyssna på gångarna och blicka framåt för att arbeta för ett bättre och mer inkluderande kulturverksamhet. Men innan vi får träffa panelen så kommer vi att få träffa Tor Rutgersson som är författare, frilansskribent men också medförfattare till rapporten Mångfald och förnyelse. Varsågod. Tack så mycket. Ja, jag heter som sagt Tor Rutgersson, jobbar som författare och frilansskribent och är en av tre skribenter faktiskt som ligger bakom den här nya utvärderingen då, Mångfald och förnyelse, frågetecken. Och det är ju det här som ska ligga till grund för det samtalet som vi ska ha då här idag. Tillsammans med Katja Timgren och Sara Tanno så har jag försökt reda på vilka hinder och möjligheter som finns för mångfald i folkbildningens kulturverksamheter. Och utgångspunkten för den här problembilden är förstås de siffrorna som finns för verksamheten. Så vad säger de? Jo, om vi börjar med studieförbunden så kan vi konstatera att 2017, vilket är det året som siffrorna i registerstudien härstammar från, då var antalet utomnordiskt födda deltagare i studieförbundens estetiska cirklar 12% jämfört med 34% i den övriga verksamheten. Och samma problem finns hos folkhögskolan där var andelen utomnordiskt födda deltagare på estetiska kurser 9% jämfört då med 15% på särskilda kurser med annan inriktning än kultur. Så vad beror det här på att siffrorna är sämre helt enkelt i kulturverksamheterna? Jag ska börja med att redogöra lite för situationen på folkhögskolorna. Och då är det ju egentligen Katja som jag nämnde som har tittat specifikt på folkhögskolorna. Och hon skriver att fältstudierna visar att det finns en hel del särskilda kurser med estetiska inriktningar där ingen deltagare eller lärare har en bakgrund utanför Norden. Och där de flesta då kommer från hem också med långa utbildningar. Sen finns det förstås undantag och utbildningar som ser annorlunda ut. Men precis som en annan rapport, Folkbildningens betydelse för samhället från 2019 föreslår, så är folkhögskolan lite av en uppdelad värld där deltagare med olika bakgrunder sällan möts. Det är hårda ord, men det är vad flera rapporter indikerar. Det utbud av estetiska inriktningar som finns på särskild kurs verkar främst bestå av estetiska uttryck som har funnits länge inom folkhögskolan. Och informanterna då i fältstudierna menar också själva att de tror att den främsta målgruppen för de här kurserna är vita personer från medelklassen, rapporterar Katja. Det är också vanligt att en skolas estetiska utbud helt och hållet består av uttryck från västerländsk kultur. Så går det här att förändra? Ja, absolut.
Får det resultat om utbudet förändras? Ja, med tiden. Hur vet vi detta? Jo, Katja berättar i fältstudierna om skolor som har förändrat sitt kulturutbud och där mångfalden sedan har ökat. Men utvecklingen måste vara genuin. Lärarnas bakgrund påverkar förstås vilka kulturella preferenser de har och deras kunskaper om kulturtraditioner i olika delar av samhället och i världen. Det påverkar också vilka kontaktnät de har och vilka kanaler de har tillgång till för informationsspridning då om folkhögskolan. Endast 1% av lärarna inom de estetiskt inriktade särskilda kurserna har växt upp i ett land utanför Europa, enligt en hyfsat fräsch enkätstudie. Och nästa faktor som negativt påverkar mångfalden är lokalisering. Majoriteten av de särskilda kurserna med estetisk inriktning är lokaliserade på landsbygden, medan skolor i exempelvis förorter till större städer och filialer ofta erbjuder allmän linje och andra inriktningar på sina utbildningar. Katja lyfter även exempel på det motsatta, det vill säga skolor i, eller filialer i förorter som faktiskt erbjuder estetisk inriktning och där mångfalden också är större på de utbildningarna. Så slutsatsen då är att det som främjar en ökad mångfald är en kombination av skolornas geografiska placering, intern mångfald i lärarlaget och i skolans övriga personal samt ett väl utbyggt nätverk och kontaktytor i lokalsamhället och med de kulturaktörer som finns där. Och då tänker jag att med det så tackar vi Katja för de här insikterna, även om hon inte är här med oss idag. Och så går vi rast vidare då till studieförbunden som har varit min del av utvärderingen. Vad har vi lärt oss från fältstudierna där? Jo, till att börja med så har studieförbundens kulturverksamheter vad vi skulle kunna kalla för en organisk tillväxt. Och jag menar då att det ofta inte finns någon medveten plan för att liksom rikta verksamheten allt för mycket. Det är deltagarna själva som kommer till studieförbunden och när de skapar och växer, ja, då växer också verksamheten. Och det är ju alldeles utmärkt. Alltså folkbildningen ska ju vara fri och frivillig. Men det fungerar inte för alla om inte alla känner till att folkbildningen finns. Trots att studieförbunden finns i hela Sverige och trots att studieförbunden har sina tentakler i hela civilsamhället så är nätverken och kontaktytorna begränsade. Precis som hos folkhögskolan så är studieförbundens personal och ledare ganska homogen. Många är inrikesfödda eller födda i Norden med kontaktnät i traditionellt svenska eller nordiska kulturuttryck. Och då blir det svårt att utöka nätverken och skapa nya kontaktytor. Det är väldigt svårt att göra det om det saknas kulturell kompetens eller kännedom om subkulturer, olika bostadsområden, olika samhällsgrupper. Och det här är någonting som de verksamhetsansvariga på studieförbunden själva säger alltså. Det är de som menar att det här är ett problem. De menar att de inte själva har tid eller resurser för uppsökande insatser eller nyetablering av olika verksamheter. Och speciellt på landsbygden och på mindre orter, där växer istället kulturutbudet genom de anställdas egna kontakter i det lokala kultur- och föreningslivet. Och då blir resultatet mer av samma. I städerna så är verksamhet med det som ibland kallas för etniska föreningar en stor del av studieförbundens totala verksamhet. De här föreningarna har medlemmar som samlas kring ett lands kultur och företeelsen finns över hela världen. Som exempel i USA finns föreningar och nätverk för personer som en gång i tiden hade sina rötter i Sverige. Så att det här är ingenting konstigt. Och i de här föreningarna så finns en hel del kulturverksamhet. Men verksamheten är också underprioriterad från studieförbundens håll. Det finns inte tillräckligt med personal för att arbeta med den volym verksamhet som bedrivs i de här föreningarna. Ofta är det bara en eller ett par personer på studieförbunden som har faktiskt kontakter i och kännedom om föreningarna och den miljö där de verkar. Och resultatet av det blir att kulturverksamheten som sker i de här föreningarna inte blir en del av den övergripande kulturverksamheten.
Det finns ingen koppling däremellan och det finns ingen som värderar eller lyfter den här kulturverksamheten som finns i de här föreningarna. Och de här föreningarna som tillsammans med fria musikgrupper då utgör en enormt stor del av studieförbundens totala verksamhet i städerna. De har väldigt begränsad med makt inom studieförbunden. Många tycker att precis som stiftarorganisationer och medlemsorganisationer så är det naturligt att de här föreningarna också är representerade i styrelser runt om i landet och att den personal som arbetar med den här typen av verksamhet också oftare ska kunna ta klivet och bli chefer eller få ledande positioner eftersom de bär på erfarenheter som måste höras när studieförbunden ska planera och prioritera. Så länge mångfaldsarbetet sker ad hoc och på grund av enskilda individers goda vilja så att säga, så kommer det inte cementeras i organisationerna. Det blir vid sidan om. Och det ger problem i maktstrukturer och i den insyn studieförbunden har i den faktiska verksamheten. Den sista faktorn jag vill prata om är den kanske viktigaste. Jag skulle vilja påstå att statsbidragssystemet i sig är en stor hämmande faktor för mångfald och förnyelse. Så länge uppsökande verksamhet inte går att redovisa på ett likvärdigt sätt som faktiska verksamhetstimmar så kommer inget studieförbund kunna prioritera den typen av insatser. Uppsökande insatser måste generera statsbidrag, annars kommer vi inte komma vidare. Det är den absolut viktigaste poängen i den här utvärderingen. Det borde också finnas särskilda medel för nyetablering av verksamheter. För det vi har lärt oss under den här utvärderingen är att lokal närvaro och långsiktighet spelar roll. Och det kostar pengar. Men det kostar mer pengar i början och mindre när det väl börjar rulla. Om särskilda medel reserverades för detta, då skulle det innebära att mångfaldsarbetet skulle kunna börja accelerera. Så våra slutsatser, både för folkhögskolor och studieförbund, är att det finns många eldsjälar och starka viljor för mångfald, men också många hinder och problem. Samtidigt är möjligheterna till förändring tydliga, och åtminstone jag tror att vi kommer ha helt andra siffror om bara några år. För att det ska hända behöver vi skruva lite i bidragssystemet och skapa fler incitament för mångfald. Samtidigt som folkhögskolor och studieförbund måste prioritera den interna mångfalden och nätverksbyggandet. Där stannar jag och så hoppas jag att ni vill läsa vidare också i själva utvärderingen. Men nu är det dags för panelsamtal. Tack så hemskt mycket Tor för de här insikterna och för de här gedigna slutsatserna från den här rapporten. Det är inga glädjande slutsatser utan vi hör och ser att det är ett jättestort arbete som bör till att göras för att vi också ska kunna förebygga det här. Och det är precis det som vår eminenta panel nu kommer att gå vidare och diskutera, även tillsammans med Tor. Så förutom Tor som redan är uppe på scen i det här digitala virtuella världen så har vi med oss också America Vera Zavala som är dramatiker, regissör och aktivist samt författare. Vi har också med oss ingen annan än Dilsa Demirbag Sten som är författare och journalist och framförallt generalsekreterare för Berättarministeriet. Och sist men inte minst gästar vi också Mats Lundborg som är rektor på Biskops Arnö folkhögskola. Så varmt välkomna upp på scen. Välkommen Mats, välkommen Dilsa och Amerika. Jättefantastiskt att ni kunde vara med oss här idag. Innan vi går in på väldigt, väldigt specifika frågor kring rapporten så skulle jag vilja höra era liksom allmänna reflektioner och era reaktioner på rapporten. Så jag vill gärna lämna över ordet till Dilsa. Varsågod. Ja, först och främst tack för att jag får vara med här och tack Tor Rutgersson för en kärnfull sammanfattning av den här viktiga rapporten som jag ändå inte kan låta bli att säga inte var helt oväntat. Och det är väl kanske lite det som är reflektionen att vi är nog i ett skede där vi behöver gå ifrån ord till handling. Vi har så pass mycket forskning, vi har så pass mycket rapporter och så pass mycket kunskap
om utmaningarna för folkbildningsrörelsen, att vi behöver nog göra någonting åt det i den här allt mer polariserade värld som vi befinner oss i. Ja, det är nog det jag vill börja med. Tack så mycket, Dilsa. Så lämnar jag över ordet till dig, Mats. Ja, tack så jättemycket för inbjudan att vara med. Men det är en jättespännande rapport och inte överraskande som Dilsa säger. Många av de slutsatserna som Tor redogör för kan jag här från vårt perspektiv kryssa av och säga att vi har jätteutmaningar i det här. Vi jobbar med det, vi har en lång väg att gå och det finns mycket kvar att göra. Nej, jag ser inte heller som att det är jätteöverraskande eller överraskande alls. Men sätter fingret på det. Du har inte mikrofonen på. Amerika, nu kanske du hörs. Ja. Nej, jag hördes, du hade inte mikrofonen på. Men ska jag säga nu? Ja, förlåt, jag kunde inte se att mikrofonen, ja, tekniskt strul som det kan vara. Varsågod Amerika, jag tänker också att jag vill höra dina reflektioner på och reaktion på just rapporten och slutsatsen. Ja, bra. Jag kommer nog vara aningen längre än Mats och Dilsa, men jag bara tänker att när jag läste igenom den här så är det liksom, för mig är det så här lite historien om mitt liv eftersom mina föräldrar kom för 40 år sedan. Min mamma hade studerat teater och kom till Sverige som städerska. Pappa, filmregissör, kom till Sverige för att diska på restauranger. Och sen har det liksom varit så här i 40 år. Så det är inte bara, alltså det är inte bara att det inte är överraskande, utan det är liksom en total katastrof som har pågått i flera årtionden. Och där så tror jag väl att jag kan ibland fråga mig lite så här, vad gör jag egentligen i den här panelen? Alltså vad ligger egentligen problemet? För att jag kunde inte låta bli att innan, när jag förberedde mig för det här, inte bara läsa det här, men också jag gick liksom in och kollade. Alltså dels tänker jag på de tre som har fått uppdraget att skriva rapporten. Jag hittar inte något utländskt klingande namn bland de tre. Hade man haft en så kanske man hade fått en annan blick. Jag gick också in och tittade på liksom de som arrangerar det här samtalet. Alltså om man tittar på personalen på Folkbildningsrådet så är det 30 personer. Vad jag kunde se så var det ungefär 3 stycken som har utländskt klingande namn, ungefär 10%. På ABF så har ledningen, det är 4 personer, 0 har utländskt klingande namn. Det finns en ledningsgrupp på 8 personer, det är kanske en som har ett utländskt klingande namn. På Studiefrämjandet så är det 9 styrelser, det är kanske en som har ett utländskt klingande namn. På Studiefrämjandet är det 25 anställda, kanske 3 då har ett utländskt klingande namn. Vi ligger liksom 10-12%. Biskops Arne har en styrelse på 7 personer, en hade ett utländskt klingande namn. Personal på ungefär 50 personer, jag kunde se att det kanske var omkring 5. Det är liksom, det ligger på runt 10% bland de här som så att säga har beställt rapporten, de här. Och vi har idag ett Sverige, ett befolkning där 30% har någon form av utländsk bakgrund. Antingen själva är födda utomlands eller har en av 2 föräldrar som är födda utomlands. Så det här är en katastrof. Och jag kan bara känna att problemet ligger ju inte hos mig. Problemet är ju att strukturerna ser ut som de gör. Och det kanske liksom, jag kan ibland känna så här, kan inte ni prata i smågrupper om ert problem med att anställa sådana som mig, så behöver inte jag vara med i de här samtalen. Tack så mycket Amerika för mycket sanna ord och modigt. Och ja, jag skulle också vilja involvera dig i det här samtalet, Tor. Jag vet att du har varit medförfattare, men jag tänker också på dina egna reflektioner kring de slutsatser som du själv har varit med och jobbat på. Vad tänker du själv? Ja, men först och främst tack för ett nyttigt och nödvändigt inlägg, Amerika. Det sätter ju fingret på problematiken. När det gäller utvärderingsgruppen då som fick det här uppdraget, så hade vi långa och ganska tuffa diskussioner just om, eftersom vi inte tillsatte oss själva då, varför den såg ut som den gjorde.
Och vi har också skrivit in det i någonstans där i inledningen, att det är klart att vi kan bara dra de slutsatser som vi kan dra med den typen av bakgrund och erfarenheter som vi har. Vi gör vårt bästa, men vi behöver mer arbete och fler perspektiv på det här. Liksom. Med det sagt så finns det ju saker i den här utredningen som vem som helst kan se och som jag gick igenom, som jag tror att ni håller med om allihop. Liksom. Där det behövs insatser och det behövs åtgärder och ganska snabbt. Och jag tror, jag ska inte ta för mycket tid nu, jag vill höra från er, men jag tror att i den situation vi befinner oss nu, där folkbildningen får mycket kritik och kanske av krafter som vill se en helt annan utveckling än vad vi som har skrivit rapporten vill se, så är det liksom viktigt att hålla fast vid vissa kärnvärden och samtidigt se det som en möjlighet att också skruva i de här sakerna som hindrar mångfalden och demokratin. Så att det är en unik tid vi befinner oss i nu, även om det har sett likadant ut i många, många år. Tack så mycket, Tor, också för kloka reflektioner. Men då tänker jag också att vi kör in och fördjupar oss ännu mer i den här diskussionen. Och jag tänker, Amerika, du pratar ju om det här med liksom vilka som är anställda på höga poster och vilka det är som har liksom mandat att utveckla, att påverka. Dilsha och Mats, ni pratar också om att det här inte är en ny situation, utan det här är liksom någonting allmänt känt, vilket är också rätt så liksom, rent ut sagt, väldigt tragiskt. Och jag tänker så här, hur kommer det sig att det ser ut på det här sättet? Och att vi alla vet att det ser ut på det här sättet, men ändå så fortsätter det vara så sedan 70-80-talet. Statsbidragen vill jag också påminna om, går ju till också för att främja demokratin. Vad tänker ni just om det? På vilket sätt liksom ser vi på rapporten och i förhållande till demokrati och vad folkbildningen egentligen ska finnas till för? Varsågod att ta ordet, Dilsha. Jag tänker så här, att kultursektorn generellt överhuvudtaget, bildning och kultursektorn, folkbildning och kultur, är ju en ganska trång sektor överhuvudtaget. Det finns inte så mycket medel och arbetstillfällen som de som har fått det, de sitter kvar oavsett vilka det är. Och rapporten visar ju på att det är en ganska liten rörlighet, det vill säga, jag tror att om man ställde frågan utifrån ungdomar skulle man kanske få liknande svar faktiskt också. Så att öppenheten mot förnyelsen är inte optimal överhuvudtaget, just på grund av att, alltså den stora bilden, att det är en sektor som är trång. Man kan se det i även inom forskningen, att det finns liknande förutsättningar. En annan sak är ju liksom den här kortsiktigheten som Tor du nämnde tidigare. Att befintliga strukturer belönas och det är kortsiktigt. Så man vet att man får finansiering för utbildningar och program som redan funkar. Vilket gör att incitamentet för att testa något nytt är ganska litet. Och går det inte bra redan första året, så har man liksom inte uthållighet att fortsätta och testa sig fram. Men också ibland göra misstag. Och det där är ju inte rätt förutsättningar för att ändra strukturer överhuvudtaget, för det är seglivade processer och strukturer är per definition segt. Så man måste liksom ha mer långsiktighet, och den här kortsiktigheten kanske liksom är på grund av ekonomisering och nyttoperspektivet. Det finns säkert många förklaringar till det, och där får man väl vända sig till forskningen, men att det finns inte heller grundläggande incitament för att testa något nytt. Och sen skulle jag det sista lägga till, utifrån vår egen verksamhet, berätta ministeriet. Jag tror att man underskattar vikten att vara fysiskt på plats. Alltså att dagligen möta den målgruppen man är intresserad av eller har som uppdrag att tjäna, vilka det nu än är. Att vara i den vardagen, att möta för en dialog och utforma verksamheten och behoven utifrån det. Det vet man i nästan alla andra sammanhang att det är A och O, men just när det gäller mångfald av någon anledning så tror man att man kan sitta på något liksom, inte vet jag, kontor i innerstan i Stockholm och bestämma hur det ska se ut. Så jag menar, det finns några grundläggande förutsättningar som bildningsförbunden behöver ha i form av bidrag, incitament till långsiktighet. Och sen vet jag inte riktigt vad man gör för att skapa den här dynamiken och rörelsen så det kommer in nya krafter. Alla, man behöver ju inte liksom kasta ut alla, men en viss hälsosam förändring i sammansättningen av personal och föreläsare och lärare är ju nyttigt ur många aspekter, inte bara mångfald.
Tack så mycket Dilsa för kloka ord och reflektioner där också. Då tänkte jag med utgångspunkt i det som också Dilsa pratar om i både liksom kortsiktigheten, långsiktigheten men också den liksom sega förändringen men också utifrån att den sektor är väldigt stram, den är väldigt smal. Och vi hörde också att Tor liksom pratade om liksom den begränsningen i form av att se människor med utomeuropeisk bakgrund och med utbildningsbakgrund i den här typen av verksamhet. Och då tänker jag Mats, hur liksom, ser ni på, från folkhögskolans håll? Hur, liksom, har man, hur tänker man liksom på långsiktigheten gentemot kortsiktigheten och så där i verksamheten hos er? Nej, men jag vill haka på lite grann det som Dilsa säger och som Tor också nämnde, statsbidragssystemet i sig som i viss mån är en hämmande faktor. Därför att vi ska kunna finnas kvar nästa år och nästnästa år så måste vi också hålla oss i en trygghetsram, därför att det finns inga möjligheter inom det systemet att chansa. Det bygger på en ganska cementerad struktur. Sen finns det givetvis inget försvar. Man kan inte hänfalla åt att klaga på systemet hela tiden, utan det finns en trögrörlighet i själva strukturen och systemet i sig, tänker jag. Och det tar tid att förändra. Om man inte väljer att riva upp befintlig system och starta om på noll, så finns det en viss trögrörlighet i det med liksom anställningsformer, anställningsvillkor och så vidare och så vidare. Och vad vi har försökt att göra, det är väl att ändra mindset och tänka på ett annat sätt. Och det går inte jättefort, men det går i alla fall framåt. Jag kan ta ett exempel. Till exempel Biskop Sarne författarskola valde för x antal år sedan att, som de själva säger, ta på sig andra glasögon när de läser texterna från de som söker dit. Och då fick de också helt andra deltagare än vad de hade innan. Och där har man ganska grundläggande förändrat strukturen i själva kursen. Och där, nu är det kanske ett exempel som går utöver det vanliga, därför vi har extremt många sökande dit. Så det arbetet var inte lika svårt som det när vi måste leta deltagare också. Jag tror det finns jättemycket att göra. Och sen som sagt så sitter vi också fast i strukturer och system. Som Tor säger, det skulle behövas andra pengar också för att kunna göra och våga göra andra saker. Tack så mycket Mats. Om vi går tillbaka till det här med pengar, långsiktighet, kortsiktighet. Är det verkligen pengar det handlar om eller handlar det om någonting annat? Vi har stora verksamheter, både folkhögskolorna, studieförbunden och den allmänna liksom, kultursektorn. Är det verkligen pengar det handlar om? Jag skulle vilja vända den frågan till dig Amerika, och som också själv är en kulturprofil. Är det en fråga om pengar? Nej, det är inte. Alltså, jag bara tänker att jag är helt övertygad om att det inte är någon slags ekonomiskt incitament som saknas när det gäller hur liksom styrelser, ledningar, de liksom allra så här, rektorer, generalsekreterare ser ut. Utan jag tror att det helt enkelt handlar om att man inte har velat anställa sådana som mig eller sådana som Zeynab eller sådana som Dilsa. Jag är helt övertygad om att de senaste 30 åren har funnits hur många människor som helst som har ansökt om att bli lärare, rektorer, sitter i styrelser, men man har sett till att det inte har blivit så. Och det har säkert funnits liksom en massa olika, jag pratar inte om någon konspiration här, utan det är liksom ett väldigt enkelt urvalssystem som har gjort. Och den finns också inom teatervärlden, där heter det även Dramatencheferna heter liksom Mats eller Mattias eller Maria eller den typen av namn, och det verkar inte liksom förändras speciellt mycket trots att det ser ut. Och jag tror det är det som lite grann det problemet som jag får med liksom perspektivet i rapporten och även så att säga de samtal som man kan ha är väl mer så för att det så tänker jag på så här. Om jag skulle, liksom, om det skulle komma ett förslag om så här, vi ger folkbildnings organisationerna mer pengar så att de kan nå de här nya grupperna, så skulle jag inte säga ja till det. Eftersom då är det liksom fortfarande sådana som heter Malin som ska ut och på något sätt försöka hitta någon som heter Mohammed. Och det kommer funka ungefär lika dåligt som det har gjort liksom hittills. Så att jag tror inte på liksom den här att det är bara om vi får mer pengar som vi kommer prioritera
det här. Det är det ena. Men det andra är, som jag tror ändå är viktigt att säga, är att alltså, Sverige har ju haft en invandring som har varit ganska så att säga, numerärt viktig sedan liksom 50-60-talet. Alltså, vi har liksom arbetskraftsinvandring 60-talet från Jugoslavien, Finland, Italien. Vi har chilenarna och iranierna som kommer på, vad heter det, 70-talet, alltså, och så vidare och så vidare. Och ändå så är liksom Sverige så märkbart obefläckat av oss på chefsnivåer. Inom kulturlivet, inom näringslivet, inom akademin och så vidare och så vidare. Trots att det är så många av oss som liksom sitter på annan kompetens. För det är exempelvis, jag är numera liksom 45 år. Om man skulle ta in mig i en styrelse så är det inte direkt så att man har problem med varken att jag inte pratar tillräckligt bra svenska, inte har tillräckligt bra utbildning eller inte kan föra mig i sällskap. Vi är liksom förbi många av de här diskussionerna. Och ändå så är det som att vi liksom hoppar till som om det liksom, ja, men den första invandringen vi fick var liksom från Syrien hösten 2015. Så ser det ju inte ut. Vi har inte velat ha den blicken som gör att man kan möta människor liksom på det här sättet och få in dem. Tack så mycket, Amerika. Och jag tänker också när vi pratar om arbetskraftsinvandring och invandringen i överlag, så har vi också en generation idag i Sverige som inte har invandrat utan som ser sig själva som svenskar, som är härifrån och som befolkar en stor del av det som vi också kallar för förorterna runt om i landet. Och då tänker jag, Dilsa, om jag vänder ordet till dig. Du pratade tidigare om unga vuxna och just liksom i koppling till den här med generationsfråga och det här med långsiktighet. Men jag skulle också vilja att vi går tillbaka till det här med finansieringen. Är det en finansieringsfråga kopplat till unga vuxnas engagemang i kulturlivet? Varsågod. Nej, men de grundförutsättningarna måste finnas. Sen hjälper det ju inte om du har hur mycket pengar som helst om du fortfarande egentligen inte tar den här målgruppen på allvar. Och jag tror att om den här rapporten, en liknande rapport, skulle sammanställas och släppas om 30 år skulle resultatet vara detsamma. Och då är vi inne på andra, tredje, ibland fjärde generationen. Och jag tänker att man glömmer bort också att även Bildningsförbundet och Svensk kulturliv överhuvudtaget är en träningsfråga. Om det är en viss frånvaro av kulturaktörer och folkbildningsaktörer, om jag slänger ur mig någonstans i Husby till exempel, så är det självklart att populationen där och barnen inte tränas i att just det, Bildningsförbundets arbete är faktiskt att tjäna mig och se till att jag gör den här resan, bildningsresan. Det är deras uppdrag. Men jag tycker det är rätt fascinerande också att när det väl gör sådana insatser och man förstår vikten av den fysiska närvaron i stadsplaneringen så att säga, det är då det uppenbarar sig att det blir ett himla halabalo, som när man försöker flytta myndigheter ut till olika förorter, då blir ju liksom personalen helt galna. Samma personal som precis har sagt hur viktigt det är att möta den här målgruppen. Och kanske det är någonting, jag är ju inte främmande för att jag tycker att det är liksom, kanske lite åt det hållet vi behöver gå. Alltså det var ju så den svenska bildningstraditionen, studieförbundstraditionen grundades också. Man var nära arbetarklassen. Men då var ju liksom den definitionen klassvis. Den var ju liksom lätt att ta på och den var ganska homogen för den var blond och svensk. Men genom att man gjorde de här insatserna, att man var liksom rent stadsplaneringsmässigt närvarande i människors liv, så lyfte man ju liksom hela Sverige. Och det kan man göra igen, men då får man ju liksom ha det som en vision, vita de åtgärder man behöver göra, allt ifrån finansieringen, men också bygga in folkbildning och kulturen in i den liksom sociala, kulturella infrastrukturen, där målgruppen är, helt enkelt. Och jag tror att vi underskattar just det där med den fysiska närvaron. Vi, än en gång för att dra kopplingar till vår egen verksamhet, för oss är det A och O. Vi hade inte kunnat vara en aktör och vara det stödet vi är om vi faktiskt inte fanns på plats. För det finns ju gott om aktörer som sitter i innerstan och spekulerar och försöker och så vidare. Och det är väl liksom kanske det många också verksamheter dras med, att det är ett stor utmaning. Och i värsta fall, om det fortsätter så här, då kanske det inte blir någon rapport om 30 år, för då finns inte Folkbildningsförbunden, för att man är så hårt ifrågasatt att det är svårt att argumentera för varför man ska existera. Det är ingen naturlag att bildningsförbunden ska finnas om man liksom inte uppfyller sitt uppdrag.
Tack så mycket Dilsa för kloka ord. Återigen, vi pratar om existensberättigande eller icke-existensberättigande och huruvida vi ser framtiden. Och det som är, det finns en paradox i just det här med folkbildning, verksamhet, kulturlivet i synnerhet, utifrån det du sa också Tor, att folkbildningen är ifrågasatt från många delar och kanske framförallt för den högerextrema hållet, men samtidigt så klarar vi inte heller av att faktiskt samla den kraft som är demokrati, att inkludera och spegla det samhälle som faktiskt finns. Vad innebär den här paradoxen, att folkbildningen är ifrågasatt, verksamheterna är ifrågasatta, men vid sidan om att det tar så lång tid för oss att faktiskt inkludera människor i kulturlivet, finnas där människor finns och bemöta människor utifrån deras behov och förutsättningar. Vad kommer det här liksom innebära för både folkhögskolorna och liksom studieförbundet och kulturlivet i allmänt, om vi inte gör någonting? Jag tänker jag lämnar över ordet till dig, Mats. Ja, så folkbildningens styrka är väl att vara relevant, och är vi inte det så kommer vi väl inte att överleva heller, tror jag, på sikt. Jag tänker rätt mycket utifrån vårt eget perspektiv, där vi finns ganska långt ut på landsbygden och vi har att hantera den situationen där vi befinner oss i. Vad vi kan göra det är ju att vända oss till platser där vi normalt sett inte finns och där vi inte är en aktör och kroka arm med andra för att försöka hitta målgrupper som vi normalt sett inte når. Det är väl ingen hemlighet att Biskops-Arne är en skola som har lockat väldigt många av kulturlivet i Sverige idag, och vi är en liten isolerad plats och vi måste ju vara angelägna för att kunna överleva. Och som jag sa, det låter nästan som en klyscha och det är det väl också, men det är en utmaning för oss att lyckas med detta på den platsen där vi befinner oss i. Och då kanske det är så som jag tror det var Dilsa som sa, eller om det var Erik, att ja, man kanske helt enkelt ska vända upp och ner på hela systemet i så fall. Jag inbillar mig och tror att vi fortfarande har ett existensberättigande och att vi också fyller en plats, givetvis. Det vill jag tro, det måste jag tro. Och jag tycker att vi har blivit bättre att nå andra grupper än vad vi nådde för tiotal år sedan. Samtidigt så är det ju så att vi befinner oss på den platsen där vi gör, vilket också gör att valet att välja att gå på den här skolan också innebär ett livsval. Att flytta hemifrån eller där man normalt sett befinner sig och bo på en internatskola och så vidare. Och sånt där. Vilket också är kopplat, om vi pratar klass istället, så är det väl så att vi är inte heller representativa inom folkbildningen när det gäller klassperspektiv, tror jag. Inte den typen av utbildning som vi har i alla fall. Tack så mycket Mats för din input och reflektioner. Jag tänker, nu har vi pratat om den bilden, om utmaningarna och om slutsatserna utifrån det, och tänker att vi tar ett kliv att blicka framåt. Vilka strategier ser ni då för att vi ska kunna bryta det här omedelbart? Vad vill ni skicka ut där till alla våra lyssnare som är där ute, som förmodligen också kommer och deltar i det här samtalet, vill lyssna till er för att kanske också få tips och tricks, men också strategier till vad behöver göras. Varsågod Amerika, får du ordet till dig. Varsågod Amerika. Nej, alltså så här, jag tycker att det är otroligt allvarligt att vi lever i ett land med ett rasistiskt parti som har 20% i opinionsundersökningar. Jag tycker att det är oerhört allvarligt att vi har liksom den här överextremismen som är ifrågasatt allt möjligt. Men jag tänker inte just nu 2021 gå med på att det blir en ursäkt för att inte, så att säga, kräva bättre representation. För att jag är så trött på att prata om det här utan att det händer någonting. Och därför så tycker jag så här, alltså, om man har en styrelse där det inte finns en enda människa med utländskt klingande namn, gör någonting åt det i år, inte i framtiden eller nästa, liksom, utan gör någonting. Om man har en ledningsgrupp på 10 personer och det bara finns en enda med utländskt klingande namn, se då till att det finns en till också i år. Fixa de här sakerna nu och sitt inte och tänk på att det är liksom så där nya elever eller nya liksom grupper med låg utbildning som står långt från arbetsmarknaden och som har kommit hit från liksom Syrien för förra året som ska in i någon liksom cirkel. Det är inte det som är problemet. Problemet är att de som bestämmer den blicken är liksom ser fel. Man måste få in andra blickar. Och där tror jag också liksom att jag tror inte att det kommer på något sätt, det som jag och Dilsa säger, kan liksom
kan låta som någon slags kaxigt hot, men det är ingenting som kommer komma liksom snabbt. Jag tror snarare det som vi kommer hålla på att hamna i, det är liksom att styrelserna för de här stora jättarna blir någon slags parallellsamhälle. Där liksom vi har ett Sverige där 30% helt uppenbart har olika färg, olika namn, liksom, är väldigt blandade. Och så har man styrelser som är liksom helvita. Och de liksom, så ser det inte ut i Sverige. Så ser inte min bekantskapskrets ut. Så ser inte, men så ser styrelsen ut för en hel del av de här organisationerna som arrangerar det här samtalet. Det är liksom de som blir parallellsamhällen. Och det går att ändra på. Mm. Tack så mycket, Amerika. Och då tänker jag att vi bygger vidare på ännu mer konkreta strategier. Vad kan vi tänka där, Dilsa, för att vi också ska komma ifrån det här så snart som möjligt? Nej, men jag tänker att det här hotet om att man inte kommer att kunna försvara liksom, existensberättigande handlar ju inte om att lägga ner bildningsförbundet, det handlar om att stöpa om det till kanske någonting annat. Och om, jag har väldigt svårt att tro att SD skulle vilja lägga ner bildningsförbundet, men däremot vill de nog ha total kontroll över utbudet, för att det är en fantastisk kanal för propaganda i fel händer, så att säga. Sen tänker jag liksom, om man skär den här korven på ett annat sätt utifrån liksom, det är ganska jämställt, noterade jag, vilket var lite förvånande i rapporten. Men däremot är det ju väldigt tydligt att ensamstående kvinnor har väldigt svårt att liksom, är också underrepresenterade. Så att man tittar på det så får jag en känsla av att utsatta och fattiga människor nås inte av våra bildningsförbund. Sen sammanfaller det ibland med etnicitet. En annan funktion som bildningsförbunden har, det är ju också långsiktigt en fostran, en demokratisk fostran av våra medborgare. Alltså vi tränas i demokrati via bildningsförbundet, förutom den här individuella resan vi gör med att bli liksom större människor än den vi är idag, så får vi också en gemensam horisont genom vår medverkan, närvaro, medlemskap och så vidare i bildningsförbundet. Och når man inte de mest utsatta, det är klart att de kommer känna sig övergivna och ifrågasätta då. De kommer ju inte få ihop det, varför det ska prioriteras medel till det när det kommer och finns redan nu ganska mycket annat att ta hand om. Jag tror att bildningsförbunden, det är min övertygelse, har ett fantastiskt viktigt arbete framför sig. Men bolla tillbaka frågan till sig själv, tar vi uppdraget på allvar? Och just nu har man signalerat i 30 år att det gör man inte. Och jag tror lite grann på lite drastiska åtgärder som inte behöver kanske vara så himla revolutionerande. Men det blir ju till slut en kompetensfråga. Har man klagat i 30 år så är man inte kompetent helt enkelt att leda den typen av verksamheter. Det går allt ifrån HR-avdelningen när nyrekryteringen ska ske till nomineringen, självklart till ledningsgrupper och styrelser. Men det är ju inte bara där. Det blir till slut att man kommer ifrågasätta, vet ni vad ni gör om ni 30-40 år inte når exakt samma målgruppen som man har klagat på att man inte når? Så jag tror lite på det här med, om man ska vara liksom väldigt konkret, ja, det kommer ju vara en ganska stor demografisk grupp som kommer gå i pension. Ypperligt tillfälle att fundera på vilka rekryterar vi nu. Men än en gång, det blir ju, vi ska inte gå in på ledningsgruppens liksom, arbetsroller, men det är klart att det blir en kompetensfråga till slut. Mm. Ja, kan inte låta bli, så är det så. Precis, tack så mycket Dilsa för din input och dina kloka inspel också. Och jag tänker att trots rapporten belyser också väldigt tydligt att studieförbundet, folkhögskolorna, verksamhet i sin bredd når ut på ett helt annat sätt när vi till exempel har svenska som andra språk eller svenska från dag ett eller liksom den andra typen av verksamhet. Där har vi en omsättning av att inkludera människor i vår verksamhet på olika nivåer, och där verkar vi inte alls ha några bekymmer eller konstigheter i att nå ut. Men jag tänker att det här är ju väldigt snävt just i kultur. Jag vill också påminna om det, att det är just kulturverksamheten som är den utmaning i att nå ut, och där vi behöver tänka på just de här specifika liksom strategierna. Innan vi går vidare så vill jag bara uppmana publiken och uppmuntra till att om ni har några frågor, funderingar, kommentarer till vår panel, så tveka inte på att skriva upp det, så tar vi med oss det också. Men jag tänker, innan vi har fått en fråga här från publiken och innan vi tar det, så tänkte jag också vända frågan till dig, Tor, i hur liksom, vilka strategier ser du? Jag vet att du har varit med och liksom, skrivit rapporten, och det kanske känns så, men jag tänker också att det kanske är så nära att man också skulle kunna prata om just strategier inom kulturlivet. Varsågod. Ja, nej men
Jag får försöka knyta det här till att också tydliggöra en sak från tidigare. Därför att det är inte pengar som ska lösa liksom representation eller hur styrelserna sitter ihop och så, utan det är ett ansvar som studieförbunden och folkhögskolorna har och måste adressera omedelbart, precis som många av er har sagt här. Däremot, den andra delen, och där tror jag det är någonting som vi bör och ska göra snart. Det handlar inte heller om mer pengar för att nå vissa målgrupper, utan det handlar om att verksamhetsformerna ska ändras så att uppsökande verksamhet blir likställt med vanlig, alltså de här sträcken i fyrkanterna, ni vet, när människor faktiskt är på en cirkel eller någonting. Därför att statens syften med stödet till folkbildning är ganska bra, tycker jag, och ger också ett särskilt ansvar när det gäller att fler människor ska få ta del av kultur och skapa kultur. Och det finns demokratiseringsmål i det här och allt möjligt. Men statens, eller inte statens, utan det bidrags liksom regelverk som vi har hindrar lite grann de syftena som finns med stödet. Och det, så kan vi inte ha det. Det måste vi liksom komma runt. Det måste vi adressera. Och omedelbart liksom. För att jag tror att om vi kan skapa representation och se till, för det är också väldigt tydligt i rapporten att den verksamheten som är bra, det är ju där människor som bor på, i ett område är aktiva och gör verksamheten och jobbar på studieförbunden eller folkhögskolorna, finns i lärarlaget eller och så vidare. Så det finns liksom ingen genväg runt, runt representationen. Men informanterna säger att vi behöver liksom kunna satsa på att skapa den verksamheten och inte behöva bibehålla verksamhet som kanske inte är viktig för folkbildningen, för egna mål som studieförbundet eller folkhögskolan har, eller för statens syfte med folkhögskolan. Därför tycker jag regelverket och indirekt pengarna är viktigt att adressera så fort som möjligt. Tack så mycket, Tor, för din input och infallsvinkel i det här också, som också är väldigt viktig. Innan vi går vidare med några sista frågor innan vi behöver avsluta samtalet, så har vi fått en liten reaktion eller en kommentar. Tack för att du tog upp den frågan, Amerika. Jag har bott i Sverige sedan 2009 och har ännu inte haft möjlighet till att göra karriär inom kulturen här. Det är inte för brist på utbildning. Jag har en masterexamen i social antropologi, en annan i estetisk vetenskap, en kandidatexamen i scenkonst och media med mera. Vad är problemet då? Som du säger så är det ett strukturellt problem som vi facear i dagsläget. Så jag ville tacka dig för det och vill också bekräfta vad problemet ligger. Jag tänker att vi går vidare och pratar om, jag vet ju att många av er också har liksom hittat en väg framåt i, liksom, genom liksom folkbildningen och genom den stora liksom verksamheten och har sysslat med just kultur. Så jag skulle faktiskt vilja höra om era egna och goda exempel på vad ni har gjort, vad ni har kunnat bidra med för att också vara antingen liksom ett föredöme, men också ett gott exempel i att involvera andra personer i det som är då kulturlivet, unga vuxna, mammor, vad det nu skulle kunna vara. Då skulle jag vilja lämna över ordet till Mats. Vad har folkhögskolan gjort i det avseendet? Vad vi försöker göra det är att kroka arm för att skapa förutsättningar för andra också. Och jag får nog hävda detta i det lilla i alla fall. Alltså verksamheten bygger på någon sorts ganska stor kontinuitet där saker och ting måste rulla kopplat till de statsbidragssystem som vi har. Men vi försöker hitta organisationer som vi kan samarbeta med för att skapa förutsättningar. Till exempel ICORN, fristadsförfattarna, som vi har ett projekt tillsammans med. För att på något sätt tillgängliggöra den här platsen och den kompetensen som finns här också inom det området. Eller inom den sfären, de personerna som kommer hit. Det blir nästan på detaljnivå. Men som sagt, i det stora hela så försöker vi hitta liksom samarbetspartners istället. På platser där vi inte finns. Liksom. Men,
Tack så mycket, Mats. Då skulle jag vilja lämna över ordet till Amerika. Ni får gärna vara väldigt konkreta och hålla er kort, för att vi behöver gå vidare till en sista fråga för att sen avsluta. Och jag vill gärna uppmana er att prata lite saktare så att textningen kan nå fram till de som behöver det. Varsågod. Ja, men bara för att ge någon kommentar tillbaks på det där med struktur, så tror jag kom ju med en bok ganska nyligen som heter Svartskallen, svensk historia, och det är väl liksom den, det som jag skriver där är väl också lite den ambivalensen jag kan känna här, liksom att man är en lyckad svartskalle själv, men det handlar inte om att jag har varit så duktig, utan liksom de här strukturerna som finns skapar ju problem och kompetensbrist, som Dilsa säger. Men jag håller ju på med communityteater. Nu på fredag så har jag premiär på den allra första film som jag har gjort, som handlar om tre stycken somaliska kvinnor som alla är äldre än mig. När jag satte igång det projektet så var kravet att ingen fick vara yngre än mig, för jag var så trött på alla det här, liksom att det alltid ska vara ungdomar som ska visas och göra och berätta. Det är jätteviktigt att unga får berätta, men det är även viktigt att somaliska kvinnor över 50 får berätta. Och jag har ju jobbat med communityteater sedan 2008 och gjort allt möjligt, och det har väl funnits liksom dels ett spår, exempelvis när jag gjorde Svenska Hijabi som hade premiär på Dramaten, är liksom att väldigt mycket handlar om projekt. Liksom exempelvis Svenska Hijabi, så var det jag som fick pengar från Postkodlotteriet, så kunde jag liksom komma med Dramaten med liksom ett färdigt projekt, och då tog de in det. Och det blev liksom en helt hysterisk succé, men det ledde inte till att det blev liksom något bestående där. Så att, å ena sidan finns det verkligen det stråket, å andra sidan efter nu 12 år som jag jobbat med communityteater, så jobbar jag nu på Östgötateatern, där man har gjort mina projekt till en del av den, av teaterverksamheten. Så där är jag nu liksom en helt normal regissör och dramatiker som får jobba med somaliska kvinnor och Faria Faisal, som var Nortens bästa poet, och liksom den typen av saker. Det är inte liksom i ett projekt som ligger vid sidan av, utan jag är liksom sedd som en av resten av teatern, och det är ju ändå ett, liksom ett steg framåt. Tack så mycket, Amerika, och så skulle jag vilja passa ordet över till dig, Dilsa. Nej, men jag fyller nog i vad Amerika sa tidigare. Så att säga, arbetskraftsinvandringen började 1950, det är 70 år sedan, så det finns ganska många människor som inte har problem med svenska språket, som det alltid kommer upp, tvärtom. Som är både högutbildade och betydligt mycket mer kompetenta än vad jag är, men som drar sig för att ge sig in i kultursektorn, för att det är bland de trögaste strukturerna man kan ge sig in i. Institutionell kultur är värre än någonting annat. Det är liksom svårare att komma in på Dramaten än att försöka ta sig fram till ledande företagsposition. Men, och det kanske säger något, och jag tror att glappet mellan vad man utger sig för att vara, man har ju ändå goda fina värderingar och sådär, och faktiskt vad verkligheten ser ut, blir ju liksom pinsamt tydligt i sådana sammanhang. Så det är det ena. När det gäller vår egen verksamhet, som jag nämnde, har med en viss risk för att upprepa, så hade jag sett i tidigare verksamhet, jag har suttit både i styrelsen men också jobbat som sakkunnig just i specifikt integrationsfrågor, att är det någonting som saknas och som har blivit mer och mer cementerat i stadsplaneringen, så är det frånvaron av en kulturstruktur och aktörer. Så för oss var det väldigt viktigt att vara fysiskt på plats och ha respekt för den lärdom det ger att vara där. Så vi samarbetar ju inte med till exempel potentiella partner eller aktörer som vi kräver att det är gratis. För bland första frågorna, två frågor återkommande, det är vad kostar det? I och med att våra barn, då vi vänder oss mot barn, är skolelever. Det är så vanligt att allt kostar, de är konsumenter i alla sammanhang. Så det är oftast bara vi och idrottsföreningarna och biblioteket som är gratis. Och sen är det, hur länge är ni här? Man är så smärtsamt medveten om denna kortsiktighet. Och allt som är av värde vet vi tar tid. Det behöver kultiveras. Man behöver liksom ta lärdomarna och erfarenheter för att utveckla. Så vi liksom är väldigt måna om att vara tydliga med såväl våra finansiella partner till våra programpartner och andra aktörer. Att hur länge tänker ni vara här? Och hur jobbar ni långsiktigt med inkludering, så att säga? Och jag kan nämna några fina exempel, men risken är ju så här, någon glömt så blir det bara jobbigt. Men,
Men det är ganska bra riktlinjer att ha med sig när man ska initiera något eller finansiera verksamheter, att det finns en plan för långsiktighet och delaktighet. Det är liksom några lätta saker som man kan ta in för att underlätta för sig själv att man faktiskt lever upp till syftet. Tack så mycket Dilsa för din input, och återigen, det är långsiktigheten som är på agendan, och det är också en viktig faktor för att vi också ska mena allvar med det här, och med tanke på det som både Mats och Amerika nämnde. Men jag skulle vilja höra lite från dig Tor, har du några goda exempel som du tänker de som liksom föregår som man skulle kunna ta med i det här sammanhanget? Det finns en del goda exempel i utvärderingen, och de bygger i alla fall nästan allihop på liksom samma sak, och det är ju att det går inte att göra verksamhet för människor, utan det måste vara med människor, och då måste vi dela på makten. Och sen så handlar det om både föreningsverksamhet och hiphopverksamhet och alla möjliga saker i rapporten, och skolor som liksom utvidgar sin egen syn på vilken kultur som blir kanon på något sätt, eller alltså att uppgradera saker till någon slags kulturell finrum är väldigt viktigt, för att det sätter någon slags agenda kring vad är viktigt att sträva mot. Och om vi liksom bara har en kulturell dimension, eller ska jag säga, så blir vi begränsade, och det finns så mycket mer kultur i Sverige idag. Så att det där är jätteviktigt. Vad syns på de stora scenerna? Men det goda exemplet är helt enkelt bara att makten måste delas. Det är det. Tack så mycket Tor, och tack till er övriga. Jag vill också tacka en av våra tittare, Monica, som också ställde frågan. Är det skillnad på den strukturella liksom, diskrimineringen eller den strukturella exkluderingen inom kultursfären till skillnad från andra från andra sektorer? Och du svarade på det, uppfattar jag, det som Dilsa. Så att jag hoppas att du fick svar på din fråga. Tiden är knapp och vi kommer tyvärr att behöva avrunda detta intressanta och väldigt djupa samtal som man skulle kunna prata mycket längre om. Men jag vill rikta ett stort tack till er, till Mats, Amerika, Dilsa och Tor, för att ni kunde vara med här idag, dela med er av era tankar och era reaktioner på rapporten. Och återigen, det här är en fråga om demokrati, en fråga om inkludering och en fråga om ett samhälle som ska spegla de som bor i den, och inte om ett samhälle som ska spegla en homogen grupp som inte kanske inte representerar det stora hela. Så det här är en fråga som ni alla där ute, våra tittare, kan ta med sig. Mångfald och förnyelse, värt att tänka på era verksamheter, och att var och en av oss faktiskt också tar ansvar i den position som den sitter på för att skapa den här förändringen. Det är varje dag på lång sikt, och vi går ifrån det långsiktiga. Så stort tack till er och en varm applåd till våra panelister. Tack så mycket, och så vill jag välkomna fram Maria Graner från Folkbildningsrådet. Ni kan också stänga av era kameror. Tack så mycket. Tack Zeinab för summeringen och för guidningen genom hela samtalet. Jag vill instämma i ett varmt tack till panelen som har gett oss många tankeställare här. Den här rapporten är en del i vårt arbete för att faktiskt komma till rätta med de här problemen. Vi har i uppdrag av regeringen att återkomma med en handlingsplan, eller vi har jobbat med en handlingsplan för hur vi ska komma till rätta med problemen, och det här är liksom kunskapsunderlaget i den. Det är ju mycket riktigt så att här tittar vi på kulturverksamheten med lupp, eller det behövs ingen lupp, för kulturverksamheten är väldigt stor inom folkbildningen, men det är den som är i fokus. Skulle vi titta på andra delar så ser det bättre ut i många fall vad det gäller representativitet eller procentandelar. På allmän kurs ökar andelen utrikesfödda stadigt. Folkhögskola, det finns mycket verksamhet i studieförbunden där andelen utrikesfödda är betydligt större än i kulturverksamheterna. Men de strukturella frågor som ni lyfter i panelen, de är ju samma
oavsett. Alltså behovet av att jobba med strukturerna, släppa in, finns ju oavsett vilken del av verksamheten vi tittar på. Så att det är väldigt viktiga medskick som vi får där. Vad det gäller bidragssystemen så går vi in nu i en översyn av de båda, och det här perspektivet kring mångfald, representativitet är väldigt viktigt. Folkbildning kan vara korrekt rapporterad och bra, men behöver vara relevant och angelägen, som någon i panelen sa. Och det är med de glasögonen som vi ska se vad kan man skruva på i bidragssystemen för att göra det lättare, skapa bättre incitament för att öppna upp också kulturverksamheten för ännu fler människor. Tack alla som deltog, och därmed så ska det komma en slutbild.